Vitamin C är ett av de mest populära vitaminerna. Ni hittar det överallt. Och vitamin C från komplex från Royal Green är utmärkande i och med att det kommer då från växtriket. Så det går även att använda för dig som är vegetarian eller vegan. Där den aktiva substansen här kommer då från amla. Och C-vitamin används ju i förebyggande syfte. Vi vill ju hålla vårt immunförsvar starkt och undvika då att bli förkylda. Och ni kan säkert läsa mer. Ni kan läsa, absolut läsa mer om C-vitamin på nätet eller googla. Och det finns mycket forskning bakom. Linus Pauling, som fick en av de få som fick Nobelpris 2 gånger, var den som har gjort mest forskning på C-vitamin. Så notera, det här är ett naturligt C-vitamin från naturliga växtkällor och innehåller alltså inga syntetiska varianter av C-vitamin motsvarande ascorbinsyra, utan det här är